Hej allesammans, julmustsäsongen är snart över för den här gången. Men snart är det dags för påskmust och det är mig glad. Hej allesammans, välkomna tillbaka till min kanal. Idag är jag taggad för idag så ska vi testa massor av smink under 100 kronor. Jag har givetvis fuskat som ni förstår, men jag ska göra mitt allra bästa. Det jag är allra mest taggad på är de nya lip oilsen, alltså Juicy Bomb Lip Oil ifrån Essence. Jag har lite Catrice, jag har lite mer Essence. Jag har lite Beauty Bay. Vi har Lykos nya penslar. Very excited. Vi har liksom blending sponges, vi har mer Essence. Vi har så himla mycket roligt. Hang on, säger jag bara. Under 100 spänn kostar alla de här produkterna utom en, tror jag. Jag har givetvis länkat alla produkterna nedanför. Om ni är lika nyfikna som en annan är innan videon ens har börjat. Jag fortsätter att dricka min julmust, eller mer specifikt rockamust. I kulisserna, medan ni tittar på mig när jag använder de här för att sätta på mig smink. Gud, det är så sent jag spelar in det här. I love it for you guys. Låt oss hoppa in i testa smink under 100 kronor styck. Jo, men vet ni vad, idag ska vi börja med ögonen och jag har ingen ny ögonskuggsprimer. När jag beställde en del av de här sakerna så letade jag faktiskt efter en ögonskuggsprimer som vi kunde testa. Men alltså det fanns ingen som jag inte redan har testat. Så jag tar på mig min helt vanliga ögonskuggsbas. Fuck, alltså första kategorin, jag bara how about no? Nu vill jag säga att That Base är ju inte mycket dyrare än en hundralapp, men den är fortfarande över 100 lappen. 129 kanske, 159 kanske, I don't know. Men en sån här räcker er. Om ni köper den idag, om ni inte har produkt kvar i december hörni, då köper jag en ny åt er. Okej, förstår ni? Det här är, den är dryg som satten. Jag tog alldeles för mycket. Jag kommer behöva blotta av hälften. Jag got carried away så att säga. Jag bländar ut den här först med en pensel. Sen går jag alltid över med min lilla spongy sponge. Som jag också måste gå blöta. Spongen som vi ska testa idag är det här. Det här är Blur Baby Blur ifrån Bangerhead. Det är deras egna svamp. Den här kostade bara 5,9. Alltså under 60 spänn. Och jag är väldigt taggad, den känns väldigt mjuk. Tillåt mig bara att blöta svampen så ska jag se hur den mjuk och fin den blir. Väldigt snygg, det är också imprintat Bangerhead. Which I really like, vad gillar ni mina baby nails? Ni har säkert sett dem i det här laget. But they are so cute, so short. Okej, alltså den här blev så stor och väldigt, väldigt mjuk. Den här påminner mig väldigt mycket om en av mina favoritsvampar. All I Am svampen, den är svintrevlig. Och den här känns väldigt bra. Jag tar rumpan och blottar av lite utav ögonskuggsbasen. Kom ihåg att vi alltid bara vill ha smink på ansiktet som faktiskt sjunker in och är närmast huden. Allt annat är liksom överflödigt. Gud, den här svampen känns så himlans mjuk. Det ser ut som att den sjunker, alltså att det suger åt sig mycket för att den är så ljus, men jag tror inte att den gör det. Utan bara det som min hud vill lämna ifrån sig. Om man säger. Okej, väldigt trevlig svamp. Vi pratar mer om den på foundation-steget sen. Ska vi börja med att riva upp de här? Jag har typ inte ens tittat på dem, men jag vet att det är i alla fall en eyeshadow brush. Jag gissar att det kommer att komma fler. Men jag tänker att jag river upp de här nu då, så ni får se dem. Men det här är alltså Lykos och det här är typ ett litet fusk. För att alla de här, plus en svamp som jag redan har testat i en annan video, kostar 399 och det är under 100 kronor styck om du köper hela kittet. Och det tyckte jag var legit, så jag lämnar kittet här nedanför. De här ser så fina ut. Jag tänker att jag direkt bara sliter upp dem så ska vi se hur de också känns och ser ut och funkar på ansiktet. Okej, det här är alltså då, och de här heter alltså By Lyko. Det här är Tapered Powder Brush. Väldigt fin, kan jag gissa att den är fin under ögonen. Highlighter Rouge. Det här är Buffer Foundation Brush. Skulle säga att den här kommer vara jättefin till krämprodukter, oj. Foundation, bronzer, rouge och så vidare. Jag har ju ett krämrouge och krämbronzer, så vi kanske kan testa den till det. Ska se här, ska ta bort min skitiga hårborste. Vi har en bronzer brush som är, här skulle nog vara bra till puder, bronzer och blush gissar jag. Lilla ögonpenseln givetvis. Sen har vi dual concealer och foundation brush. Jag är ju inte världens biggest fan av de här, jag vet dock att ni är många som är det. Så vi får se. Och sen har vi precision powder brush. Och den här skulle jag ju säga är ultimat för bronzer och givetvis puder då skulle jag säga. De känns väldigt bra, de är fett snygga. Känns också som att de är väldigt hög kvalitet. Ska bli spännande att testa, men vi ska börja med ögonen oavsett. Eller egentligen, jag ska börja med att preppa
huden lite grann. Det första jag ska använda, och jag tog fram den här för att ni ser ju hur sjukt torr jag är. Alltså jag är så torr, den här vintern dödar mig. Det här är alltså Essence Lip Care Jelly Sleeping Mask. Och helt plötsligt kan jag börja använda fingrarna igen. Nej, jag har så korta naglar. Luktar fantastiskt gott. Jag tar på ganska mycket. Den känns ljuvlig. Jag har testat några läppmasker förut ifrån Essence. Och de har jag använt ganska mycket. Och den är alltså ny. Den är lite söt i smaken, den är ganska rik. Jag tar bort överflöd sen när vi liksom ska sminka basen och så. Men känns bra, den här fanns i två färger. Och jag vet inte om det var någon skillnad på den, men jag valde i alla fall den här lila. Och det är alltså Essence Lip Care i Jelly Sleeping Mask. Vi får se om den återfuktar någonting. En annan sak som jag har köpt på Normal är det här. Det här är Pure and Care, deras Crystal Hydrogel Eye Mask. Och vet ni varför jag köpte precis exakt de här då? Jo, men det är för att de är så jävla söta, kolla på färgen. Ska se om man kan få någon fokus. Ser ni, de är typ så här lila blöde. Jag har ju tidigare gått viralt vid minst två eller tre tillfällen. Jag ska se om jag har några här. Jag hade inte det, bara för det. Med guldmaskerna ifrån Pure and Care från Normal. Älskar dem. Tyvärr ska jag aldrig länka dem, för att de verkar inte finnas. Oj. De verkar inte finnas att sälja på internet liksom. Så ni får gå till en Normal. Men det här är alltså en variant som inte jag har testat innan. Men om jag ska vara helt ärlig, och jag gillar att ha den stora delen inåt, det finns inget rätt och fel. De känns ganska torra. Den här lilla masken. Ska se om jag kan få ut lite serum sen. Fördelen med när de är lite torra, gud, men va? Sitter de åt fel håll? Vänta, jag ska bara se. Jag tror att jag tog på fel mask, om det spelar någon roll vet jag inte. Och de var som lite, jo, jag tror att det där blev bättre. Jag kan inte förklara varför, men de hade som en liten böj på sig. Som gjorde att de gled av lite, tror jag, men jag satte dem på rätt öga. Oh. Men så här ser den ut, och det är ju lite serum kvar i den här. Jag kan liksom inte, det är inte så mycket serum. Förstår ni? Jag kan liksom inte, de var ganska torra. Och det upplever inte jag att de guldiga som jag verkligen tycker om är. Men jag låter i alla fall de här sitta och se om de kan återfukta mina underögon medan vi sminkar ögonen. Jag har lite olika ögonsprodukter. Ögonskuggspaletten som jag tänker använda är den här minipaletten ifrån Essence. Alltså den här är så gullig. Den har lite grönt och lite brunt, eller lite så här kopprigt typ. Och den tänker jag använda. Men jag har ju då en mascara givetvis, den är också från Essence. Jag har både en brun eyeliner från Essence och också de här från Berry M. De här har legat i min låda ganska länge, och jag tittar på dem väldigt ofta, och jag bara, jag ska snart använda dem. Idag bara kände jag att jag vill använda dem. Och de finns i tre stycken färger. Det här är alltså High Vis Liquid Eyeliner ifrån Berry M. Och det finns i grönt, gult och orange. Så jag tänkte att jag kanske skulle använda den gröna eller den gula sen, beroende på vad det blir för look. Och är det någon som inte passar, så tar jag väl den här Essence. Oh, vilken fin brun ton. Jag får se, jag är typ lite sugen på att använda den. Men det får jag helt enkelt se. Nu måste jag direkt kladda av mig. Och så här kan vi inte hålla på oss. Gud vad långt ut ni var, nu är ni lite närmare så ser ni förhoppningsvis någonting. Jag har ju ögonskuggsbasen på, men jag ska fixa till den. Den creasar sig alltid lite grann innan. Kan vi se här, alltså vet jag. Alltså jag vet att det är, när ni ser den här videon, eftersom jag är på semester och sådär, så vet inte jag riktigt vad, när de här videorna går upp. Jag har inte bestämt det när jag spelar in den här. Men jag har idag, i inspelande stund, och det är säkert flera veckor sedan för er, gjort mina naglar jättekorta. Jag brukar ha långa som ni vet. Och jag kan inte göra någonting. Jag är som en handikappad bebis. Okej, det lät inget bra. I'm so sorry. Jag menade inget illa. Jag menade bara att jag kan inte göra någonting. Så här ser paletten ut. Den är jättefin. Alltså verkligen. Super, super fin. Jag bara fixat till ögonskuggsbasen med den här foundationborsten som vi sen ska använda. Väldigt mjuk och härlig. Sen tar vi lilla blendingbrushen. Och sen så kommer jag gå in i den här. Som är mörkgrön. Oj, vilken fin grön. Lägg av. Och jag lägger den då i inre och yttre delen av mitt öga.
Oj, vilken superpigmenterad, supermysig grön. Jag kan säga, jag vet inte om ni ser från avståndet, men den är ganska smulig. Alltså den, det åker ut en hel del när man liksom duttar med penseln. Den här penseln är för övrigt så trevlig. Men, jag ska se här. Ja, men det åker ut en hel del, men den är väldigt pigmenterad. En del skuggor som är väldigt pudriga brukar tyvärr vara synonym med att de är lågpigmenterade. Det tycker jag inte att jag har något problem med här. Hojsa, wowsa. Alltså jag har ju då inte kompletta penslar till ögonen med de här Bailuco-penslarna. Så jag kommer ju givetvis att få komplettera med lite andra penslar. Nu tar jag en, jag tar ändå saker som finns på Lyko kanske då. Ska vi det? Ja, nej men. Vad ska vi ta? En favorit. Åh, det är så svårt när man måste välja pensel. I don't know man. Jag tar en Sigma E40. Nej, det här är maxen eller? Det här är E45 max. Så det är en ganska stor fluffig. Och sen fluffar jag bara kanterna. Nej, den här är lite för stor. Jag ångrar mig. Jag vill inte ha en för stor. Oh, jag tar en vanlig Sigma E38. Den är lite mindre än en E40 också. Hur som helst så mjukar jag upp den här. Jättefin ton på den gröna. Mörkgröna jättefin. Jag tar samma pensel och i samma duopenna så är den en den heter för övrigt Imagination. Så är den ljusare brun. Och den kommer jag bara att blända precis ovanför den här gröna. Det är också för att få lite, den ska vara ännu mer bländad och få lite djup på den gröna. Annars kan det väldigt, väldigt lätt också se ganska smutsigt ut. Och jag bländar liksom uppåt först för att jag vill inte dra upp den gröna mer. Och sen bländar jag in i den gröna. Är ni med på vad jag menar? Det är ni aldrig. Sen blir det ändå rätt bra, jag ser hur duktiga ni är. Alltså. Jag vill också säga det nu när vi har kommit igång här ni. Lämna jättegärna en kommentar, en tumme upp. Prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Om du har kommit så här långt så kanske du antagligen tycker om vad du ser. It would make me very happy. Jag bländar denna. Och sedan in med den där stora blendingbrushen som jag hade nyss. Mest för att jag redan hade skitat ner den. Så jag kan bara blända den lite. Och så första penseln så att jag verkligen ser att jag har pigmenteringen kvar. Efter att man har bländat så vill man ju fortfarande ha det där riktigt, riktigt gröna och pigmenterade. Och det tycker jag att jag har. Alltså jag kan använda fingret nu. Jag tror kanske att jag gör det och ser hur det känns. Jag tar den här mörkgröna först. Ooh. Och lägger, ooh. Och lägger liksom precis på kanten här, ser ni? På den här mörkgröna. Åh, jag älskar att använda fingrarna till mitt smink. Det är det enda stora negativa jag stör mig på. När jag har naglat, jag inte kan göra det här på en daglig basis. Oj vad fint. Oj, oj, oj. Varför håller jag då en pensel tänker ni? Jo men jag gillar ändå att gå över allting med en pensel. Jag ska visa när jag liksom har lagt det på plats. Så tar jag liksom lite av skuggan. Och ser till att jag liksom kan blända. Det blir liksom en liten annan motion. Än när man gör det med fingret. Det är också ibland lite svårt att placera. Eller göra mer än bara placera skuggan med fingret. Det går absolut. Jag gillar att dutta. Och sen tar jag den ljusare gröna. Precis i mitten. Oj, oj, oj. Och gillar ni grönt så är det här ett måste hörni. Går sedan över med mellanfluffet. Och se till att det inte finns några hårda kanter. Och jag säger då bara det. Oh, wow! Jag älskar det. Förlåt mig, älskar det. Helt ljuvligt, absolut fantastiskt. Den här kostar typ, jag tror att jag betalade 68 eller 70 spänn för den här paletten. Och den är verkligen, oj varför stänger så inte nu då? Så. Den är i alla fall otroligt fin, det här kan jag säga direkt. Essence gör bra ögonskuggor men den här var så, oj oj, himla, himla fin. Jag vill se hur den här gröna ser ut. Eyelinern, för att jag kan inte heller använda mina naglar som ett verktyg längre. Vilket suger röv. Just to be frank. Jag vill bara att det ska vara rätt typ av grön. Det är inte riktigt. Ser ni? Den är liksom lite för skrikig för det här tycker jag. Den kommer ta över helt. Frågan är hur jag känner med den brunare. Ska jag testa lite.
Mm. Oh jävla, kolla. Kolla den gröna. Shit på mig, det här är alltså efter att jag har... Nej men gud. Kolla. Jävlar. Jag har den gröna ändå. Jag får göra det i en kommande video. Eller reel eller någonting. Jag kör lite av den här bruna eyeliner nu. Det här är alltså Essence Lash Princess Liner i brown. Essence Lash Princess mascaror är något av det bästa på marknaden. Jag bara gör en tunn, tunn liner. Jag vill inte ha något överdrivet. Oj vad fint med den bruna linern. Och en liten bebisvinge. Oj, okej. Verkligen ett bra val om jag får säga så själv. Jättefin liner, den går otroligt fint över skimmer. Vilket inte alltid är ett måste. Eller det är inte alltid så det funkar liksom. Which I really like. Otrolig eyeliner. Jag är inte världens största fan av den här typen av tipp. Det är som en svamp snarare än typ borststrån. Men den här var så fin och enormt billig. Jag har köpt den svarta också. Nu blev jag ju definitivt lite sugen på att använda den. Men så himla fint. Låt mig ta den här lite så ska vi se. De här har varit på kanske ungefär 20 minuter. Vad här menar med? Kolla vad, ni har ju sett på mitt ansikte. Men de är så himla fina verkligen. Men om jag ska vara helt ärlig. Jag känner mig inte speciellt återfuktad. Eller speciellt liksom lystrig eller så. För det var helt enkelt nästan inget serum på dem. Fördelen med en sån här liten burk ni vet. Med liksom flergångsserum är att det ofta är mycket mycket mer serum i liksom själva burken. Läpparna kan jag däremot säga att jag fucking älskar. Redan nu på den här korta tiden. Absolut ljuvlig. Men jag låter den sitta kvar såklart. Nu puttar jag på mig ett par fransar. Jag, det ska jag inte göra. Jag har en mascara hörni. Inga fransar. Mascara. Eller kanske fransar, men först mascara. För att Essence har släppt en ny length mascara. Det här är deras Lash Without Limits Extreme Lengthening Volume Mascara. Och jag älskar Essence mascara. Alltså återigen från den här serien som heter Lash Princess Mascara serien. Wow! Alltså de kostar typ 40 spänn. Jag fattar inte vad de är billiga. Och de är så bra. Och Essence har, den här typen av wonder har vi sett på väldigt mycket mascara som har släppts på senaste. Och ja, jag är i alla fall taggad. Jag ser fram emot den dagen när Essence släpper en tubmascara. Alltså en sån här ni vet som Iduns, min favorit från Idun ni vet. Som lägger sig som en tub. På fransarna. Som man också kan ta bort liksom i ett håk. Ja, det här är ju verkligen en längdmascara kan jag säga. Till och med jag som inte har några... super fransar att prata om, så blir de onekligen ganska långa. Det är en väldigt väldigt tjock mascara om ni gillar det. Det är lilla väldigt rinniga mascaror, men det är definitivt konsistens med den här, det gillar jag. Annars får man hålla på så himla länge. Okej, det här är alltså ett lager. Ser ni någonting ens? Jag tycker inte det är någon fokus, eller det är mina ögon som inte har någon fokus. Alltså, förlåt men vad gröna mina ögon är. Damn. Men fint resultat ändå. Jag gör båda. Sen tror jag att jag slänger på ett franslager till. Så får vi se om jag känner att jag behöver fransar ens. Okej, jag håller ju på att avvänja mig från fransar mer och mer. Mest för att jag tycker att fransar är superfint. Men det är också ett sånt där steg som sätter lite, jag vet inte, lite orealistiska liksom förväntningar på oss allihopa. Jag jobbar på det. Hur som helst, framförallt så känner jag att jag får lite dysphoria varje gång jag inte har fransar, så känner jag mig ful typ. Och jag bara, ursäkta, men sen när är ett par fransar anledningen till varför jag är fin eller ful liksom? I don't like that, men den här mascaran, wow vilken längd, alltså jag vet att jag inte har världens fransar, men de är jättefina, separerade, otroligt långa. Vad la jag den ens? Jätte, jättefin. Den här kommer jag definitivt att använda mer av. Super, superfin på alla sätt och vis. Okej, så de basprodukterna som jag hade beställt kan inte komma innan den här videon. Och jag spelar ju som sagt in den här innan jag åker till Bali för att ni ska få content när jag är borta. Och därför så har jag varken foundation eller primer. Och jag hade verkligen ingenting under 100 kronor så jag fuskar igen. Jag tror att den här kostar strax runt 100 kronor men det här är ju då inte ett första intryck. Men det här är i alla fall... Grippy Primer, den heter Grip That Base Primer ifrån By Lyko. Och den här är också så himla bra.
Alltså jag ångrar att jag inte tog med den här på mina årsfavoriter. Jag säger det, att det är svårt att göra årsfavoriter, att man tabbar sig på en fucking dagligen, alltså, på vad man glömmer. Men den här är så trevlig. Den är kladdig, återfuktande och får sminket att hålla en miljardes år längre än vad den hade gjort annars. Jag älskar, vet du vad, jag måste sätta bort min lugg. Så jag älskar i alla fall den här, det är ett superbra budgetalternativ på en primer, även om den inte riktigt faller in. Och jag tänkte inte att jag skulle tjata om foundationen heller, men eftersom jag vill testa den där foundationbarsten ifrån By Lyko och svampen, så tänker jag att vi ändå kör en foundation. Och det här är som sagt inte under 100 spänn, men den är väldigt prisvärd och en av mina favoriter. Borde också, ju mer jag tänker efter, ha varit med i mina årsfavoriter. Det här är alltså Art Deco's Light Luminous Foundation. Jag skulle ha beställt dem, jag släppte en ny färg som jag tror kommer vara min perfekta färg. Det här är nummer 8. Jag ska visa bara. Oj, nu tog jag ut jättemycket. Men det är 8 som jag brukar använda mest. Det här är 14. Och den är lite mörkare. 14 där, men 8 är den som jag brukar använda då. Men det finns också en nu då som heter. Ja, det var en bra fråga. Jag vet inte, så mycket vet jag inte. Men nu som helst så, som jag är taggad på, som jag tror kommer bli en ännu bättre färgmatch på mig. När jag är som allra ljusast. Med det sagt så älskar jag den här, jag tycker att den är otroligt trevlig. Den är lystergivande utan att vara, ni vet, som en diskokula. Och den har en så fin neutral underton, vilket jag tycker är svårt att hitta. Så jag älskar den här då. Nu ska vi se då foundationborsten. Det här är alltså Buffer Foundation Brush. Ja, den här gillar jag. Du vet, när man har sminkat sig så många år som jag har gjort. Fan, det här är en riktigt bra färgmatch just nu. Oj, ja. När man har sminkat sig så många år som jag har gjort, och så mycket som jag har gjort, och testat så här mycket saker, och ni vet så, då ibland, vissa saker, vissa kategorier utav saker, kan jag säga sekunden jag rör dem. Gonna like, not gonna like. Och penslar är en sån grej. Jag kan absolut ångra mig, jag kan också ändra mina preferenser genom åren och så. Så att det är inte så att det jag alltid har sagt stämmer, för att man ändrar så himla mycket och så. Men den här foundationborsten är en sån som jag gillar. Den är mjuk och följsam, men också hård nog att den flyttar produkt snabbt. Om jag vill använda en borste, då är det huvudsakligen för att jag vill att saker ska på mitt ansikte. Det ska gå fort, det ska bli liksom, ja, det ska gå fort helt enkelt. Och jag absolut älskar denna. Ljuvlig. Jag har inga klagomål. Fin förpackning, känns liksom stabil i limmet, fina bristles. Jag skulle definitivt inte känna att jag behöver gå över med en svamp över det här. Jag får ett jättefint, kolla vad fin den här foundationen är. Med det sagt så har jag ju svamp, och jag vill även testa hur den, oh, den är så mjuk, hur den känns på huden, hur den suger upp produkt och så. Och en svamp suger ju också upp produkt på ett annat sätt än en borste, så jag gillar alltid att gå över och se om den plockar upp lite överbliven produkt som liksom inte sitter ner i mitt hud. Den här på foundationen är fin. Oj, ser ni? Vart, gud, ser ni det här? Hittar jag på nu? Jag är jättevarm när jag hade de där ögonpatchesarna. Jag såg inte det nu, men ser ni här till exempel? Man ser randen vart jag haft ögonpatches. Och det är som att foundationen inte fastnar där. För det är precis, ser ni? En rand, trots att jag verkligen gjorde. Jag ska bara se innan jag tar concealern. Jo, ser ni det? Jag tar bara ut, oj, alldeles för mycket. Jag tar bara ut, oh, slängde iväg locket. Jaja, det tar vi senare. Jag tar bara, jobbar in jättelite. Jag ska bara se här. Oj, vad röd jag var precis där. Jag brukar inte vara röd så långt upp på min kind. Ser ni, man ser precis vart den har suttit. Det var någonting i de där eyepatchesarna sa, som får basen att lyftas, ser ni? Ja. De där eyepatchesarna, hörni, it's a no-go. Det där är ytterligare bara ett tecken på alla produkter, ni vet, i samma, från samma märke är inte equally, även om man tror typ att åh, de där guldpatchesarna är från Pure & Care, mina favoriter. Låt mig se om någon annan är. Så är det inte här. Kolla den här randen framförallt, det är väldigt tydligt tycker jag.
Ja, det hoppar jag. Jag har Essence Stay All Day 16 Hour Concealer. Och jag har använt den här förut, men de har gjort om de här förpackningarna. Och de har också formulerat om de här. Foundationen är inte så länge sedan jag liksom reviewade på nytt, men då fanns inte concealern i lager. Så vi ska se hur den här känns. Nu kommer underögat antagligen inte vara lika fint som det andra, men den här foundationen Stay 16 Hour All Day är väldigt, väldigt fin. Alltså för att vara så billig, alltså vi snackar typ 50 spänn, så finns det typ ingenting finare. Och den sitter också verkligen superfint hela dagen, vilket jag tycker mycket om. Den här underögat här så kör jag nu då med svampen. Jag gillar den här svampen ifrån Bang & Head. Jag tycker att den gör ett fint jobb. Och blända ut, den känns också behaglig på huden. Den lyfter inte foundation eller concealer, utan den bländar in saker fint, samtidigt som jag ser att den plockar upp produkt som är onödig på huden. För 59 spänn, en av de bästa prisklassen skulle jag säga. Jag har testat en hel del bra svampar, men för 59 spänn så kan inte jag komma på en enda som är bättre. Som sagt, det ser lite roligt ut med den här, men jag tror inte det kommer synas när jag har lagt lite, jag vet inte, highlighter och blush och så. Det är roligt ändå hur man tydligt ser vart eyepatcherna har suttit. Bronsen som vi ska använda är ifrån Essence och det är deras Baby Got Bronze. Och det här ska tydligen vara en perfekt dupe på Milk Makeups Baked. Det är trogumman på när hon hörde, så att säga. Jag tror att jag ska ta den där. Nej, inte riktigt. Jag drar av foundation resterna i min hand så vi får ut det. Jag gillar inte att lägga såna här stick första gången över hela ansiktet, så jag kommer att, eller dra på ansiktet liksom. Jag jobbar in det här i min borste. Okej, som en professionell milk baked stan, man tror det är min absoluta favorit bronze, kan jag säga att den här är nothing like it. Det betyder inte att den är dålig. Jag ska se vad som händer när jag målar. Det betyder inte att den är dålig, vill jag säga, men det är absolut ingen baked dupe. Vad besviken blir jag köpt. Det var faktiskt så här den här videon började, för att jag beställde den här. Och bara, I need to try it. Jag kör svampen sen över. Fin färg, lite varmare än baked. Jag skulle också säga att den är lite varmare än till exempel Beach Breeze från Beauty Act. Den är också lite, ska man säga, gulare i undertonen. Det är det som är den här, vad är det här för luggbit som är på sitt äventyr. Låt mig vara. Men den är väldigt fin, lätt att blända ut. Den doftar ganska starkt. Gud, alltså kolla här, ser ni det röda? Det spelar ingen roll vad jag gör, det är ingenting som täcker det, ser ni? Det är bra varm också, undrar om det är lite av en allergisk reaktion. Jag gör så här nu, jag ska se hur det blir på den här sidan. Jag ska se vad, oh, här kliar det någonstans. Ska se vad, måste kliva. Vi ska se vad skillnaden blir när man applicerar. Okej, nu börjar mitt ansikte klia här. Kan säga att de där ögonpatchesarna, I don't like that. Very bad. Det är definitivt ett för torrt stick, ett torrt stick för att lägga rakt på ansiktet. Jobba på, från en svamp, alltså så här eller så här, för att plocka upp produkt och fördela direkt. Jobba gärna lite i sektioner, annars kommer ni 100% att bli fläckiga. Och jag kan också säga att det är inte en dupe för Milk Makeup. Jag ska gå och skriva det på den TikToken och bara, Jula bitch. Jag skulle aldrig skriva det, men ni förstår. Men det är ju en väldigt fint stick. Alltså kolla vad fräsch jag ser ut. Det ser ut som att jag redan har varit på Bali. Oh, snart kommer ni få Bali-vloggar. I'm very excited for you. Med tanke på vad det här sticket kostar, alltså Essence. Jag har testat så mycket Essence genom åren, de gör så jävla mycket bra grejer. Det är för övrigt färgen Cinnamon Spice om ni undrar. Super super fin bronzer. Det här är ju inte bronzers fel, vill jag säga, likadant på båda sidorna. Allt annat
superfin. Jobba med den i sektioner, jobba med en på från sticket och inte måla sticket på ansiktet. Så tror jag att ni verkligen kommer tycka om den här, speciellt med tanke på att den kostar 0 kronor och 60 öre typ. Krämrouge som jag har kostar 99 kronor styck. Jag har köpt alla fyra. Det här är från Beauty Bays egna märke, så det är by Beauty Bay. Och det är fyra stycken rouge. Och de ser ut så här. Deras Beauty Bays förpackning. Ska jag öppna dem med våld? Det ska jag nog, jag gillar det. Vad ska jag ha kartongerna till? Ibland undrar jag varför det ens är kartonger till saker. Oh, den fyra var fin. För att vi det är ju sparande i kartonger liksom. Jag vet att det finns en del människor som gör det med typ ögonskuggspaletter och så. I do not get that. Åh, krig är jag nu i ansiktet. Det är definitivt någonting i de där ögonpatchesarna som inte min hud tyckte om. Men hur som helst så har vi fyra stycken blush. Vi har Peaches, Reef, Spring och Blooming. Ska vi köra en liten swatcheroo? Nu är det någon som vill med något igen. Alltså populär. Oj vad mossiga de var. Okej, det här var alltså Peaches. Sen så har vi a Reef. Väldigt, väldigt lik, bara lite mörkare. Sen har vi Spring. Åh, den gillar Maggisen. Det var en Maggisen färg. Spring i luringen. Och sen är det Blooming. Ja visst. Också jättefin. Okej, jag älskar alla. Vet ni vad jag ska göra? Vet ni vad jag ska göra nu? Ni kommer aldrig, ni kommer bara, you can quake in your boots. Oh, I'm gonna make a special custom color for you. Jag tar allihopa. Jag kan aldrig bestämma mig när jag gör så här. Jag vet inte varför jag envisas med att beställa hem alla färgerna. Herregud vad mycket blush. Jag vet inte varför jag envisas med att beställa alla färgerna så här. Nu var det för att jag köpte ett pack i och för sig. Men, oh. Otroligt lätt, alltså nu ser det lite fläckigt ut, men det är verkligen inte produkten. Det är de där ögonpatchesarna. Men jag kunde inte hålla mig i alla fall, otroligt prisvärda blushes. Om ni, jag tar lite till här från min hand. Jag bara, åh vad mycket blush, låt mig ta lite till. Alltså jättefin. Super super enkel att göra, använda. Skulle säga att konsistensen är mossiga, typ mer som ett lippmoss, som ni tänker så här fluffigt och härligt. Inte matta, men inte heller glansigt. Kolla bara vilken skön lyster man har tillsammans med den här foundationen och det. Men inte direkt liksom, vad ska jag säga? Jag vet inte. Jätte jättefin formula. De här kommer ni se igen. Älskar inte förpackningarna. Jag tycker att Beauty Bay gör otroligt bra produkter. Alltså det är ändå, har varit i alla fall Europas största webbshop för smink. Jag tror att de kanske fortfarande är det. Älskar. Jag vill också säga att om det handlar om Beauty Bay, det är ingen tull längre, utan man företullar allting. Men ni måste ange att ni bor i Sverige när ni tittar på hemsidan, så att det står svenska priser. Annars så kan ni åka på tull, för man kan köpa den typ som från brittiska sidan, för då connectar inte sidan att det ändå skickas till Sverige, förstår ni? Så klick på den svenska. Jag älskar inte förpackningarna på deras grejer, men de här var super, superfina. Så lätta att jobba med. Oh, låt oss ta lite mer. För all del. Jag gjorde magiskt klar mina ögon. Jag la verkligen bara lite av den mörkgröna precis under sotan och mascaran. Nothing more. Men jag gillar alltså verkligen det där blushet. Och nu ska jag säga någonting som kanske kan vara lite kontroversiellt. Och det är, ni vet att jag älskar highlighter. Jag gör verkligen det. Jag tycker typ att highlighter är, jag gillar 2016 highlighters, ni vet, mycket överallt. Men till vissa looks så bara känner jag, nej. Och jag bara satt nu och insåg att jag inte hade plockat fram någon highlighter. Jag hade, alltså den, jag har köpt den, men den ligger längre bort. Och då så tänkte jag, nej men vet ni vad, den här looken är så fin utan någon highlighter. Så jag tänkte inte använda någon. Däremot så ska vi sätta under ögat. Och det här är återigen Essence. Det är deras Fix and Last 14 Hour Loose Powder. Och vart jag vill framförallt, men gud hur öppnar man såna här utan naglar? Ursäkta. Oh my god, det gick. Jag vet inte om det var lättare eller svårare än vanligt. Det var bara väldigt annorlunda mot vanligt. Och jag tänker använda den här som de också kallar tapered powder brush. Ska hälla ut lite i locket. Zzzzing. Och så hoppas vi att det här pudret är fult. Fult nu. Att det här pudret är fint nu. För jag har inte tid att det här blir fult. Cause I look pretty damn good. Se till att ingenting ligger i fina linjer.
Och sen pudrar vi lite. Den här puderpenseln är ganska hård. Alltså den har inte så mycket, eller den har en fin bounce, eller vad man ska säga. Och den är väldigt mjuk, men den är, alltså de är inte så, jag vet inte hur jag ska förklara riktigt. Men om du jämför med till exempel den här, ser ni att den har väldigt mycket luft liksom, den är väldigt fluffig. Det är inte den här, det är inte nödvändigtvis något dåligt. Jag bara berättar så att ni kan bilda er en egen uppfattning om ni tycker att det är bra eller dåligt. Jag kan inte pudra på så många andra ställen för jag är så himla himla torr just nu. Kanske ska pudra lite här så vi får en liten matt look. Den är väldigt väldigt uppljusande. Alltså jag tror att ni ser att jag är väldigt ljus under ögonen. Och det är om man gillar det eller inte. Men ett trevligt puder, finmalet. Lite mer som ett HD-puder än ett traditionellt setting powder som är lite hårdare malt. Med väldigt fin bas. Fan vad jag stömer på de här eye patches grejerna alltså. Tjish! Jag har en setting spray, nej det här är inte det, det här är en Hyaluronic Mist från Catrice. Den här har också pratats väldigt mycket om på TikTok, för den har pantenol och glycerin och hyaluronic acid och så. Som gör hur den blir lite klibbig, så det gör att sminket håller. Och den är också väldigt återfuktande och ska ha lite lyster i sig. Doftar lite, jag tror inte att den är doftsatt, men det är nog ingredienserna som doftar så, fick en näsan. Låt oss. Väldigt intensiv mist. I am wet. Låt oss se om vi kan torka lite. Och gud, så får man ju inte säga på TikTok. Eller på YouTube väl. Den kändes väldigt väldigt bra. Gud vad mycket liv jag fick tillbaka till ansiktet efter att jag sprayade, eller? I think I like this little life. Okej, Lord have mercy. Jag vet inte vad jag ska säga. Den luktar ganska mycket. Jag undrar om det kanske ändå är något tillsatt i den här. Oj, förlåt för harklandet. Men det står inte någonstans. Jo, parfym är sista ingrediens. Så den har någon typ av doftsättning. Jag skulle säga att den doftar ganska mycket. Jag vill också säga det. Att den här läppprodukten har typ sjunkit in helt nu. Och den var så himla trevlig på mina läppar. Absolut love it. Nu dock. Så ska vi testa en lipgloss eller ett lipbalm. Och jag tror inte det här lilla som är kvar på den här, det gör ingenting att den sitter på. Men alltså det finns ju typ ingenting bättre än tuberna ifrån Essence. Ni vet deras juicy balms grejerna, de är så trevliga. Här har de släppt 5 stycken lip oils. Och idag så ska jag testa den och jag tänker nog ta den här. Även om, alltså jag tror att ingen av dem är speciellt pigmenterade. Men vill ni att jag swatchar alla, jag kan swatcha alla på handen. Men vill ni att jag swatchar alla på läpparna, då gör jag det. Väldigt liten applikator, den här kommer man behöva gå i 20 gånger. Okej, vi är väldigt vana, eller jag är i alla fall väldigt vana vid såna här lip oil som har väldigt stor applikator. Då behöver man bara gå in typ 1 eller 2 gånger, men jag känner typ att jag behöver gå in, jag vet inte, så här många gånger som ni ser. För att få riktigt mycket glans. Spontana tanken är, känns definitivt som en läppolja. Det är väldigt stor skillnad tycker jag på en läppolja och ett läppglans. Känns spontant lite återfuktande. Doftar lite typ mintigt, men det är absolut inget pirrande eller så. Den känns bara väldigt väldigt fräsch. Vilket jag tycker om. Ska vi swatcha dem? Vi börjar då med den här gröna som heter Mint Magic. Den hette ju typ, den hette ju också det. Den är i stort sett genomskinlig. Lite grön. Sen tar vi nästa som också är lite, den heter Coconut Crush. Och den luktar verkligen kokos. Väldigt genomskinlig också. Väldigt lite kanske, typ lite rosa skimrigt. Mycket svårt att se att det dyker upp något mycket liksom. På läpparna. Sen har vi de här lite mer pigmenterade. Vi har Mandarin Miracle. Gud vad den här luktade gott. Okej. Ja, där har vi i alla fall lite pigmentering även på huden. Den ser liksom lite orange ut. Eller vad man ska säga, luktar jättegott. Juicy Bomb, det här är den som jag tror kommer bli bästsäljaren. Det här är Strawberry Star nummer 2. Och det här är också då den rosa. Och den har en väldigt slight tint i den övre här av rosa. Och den som jag tror är mest pigmenterad även på läpparna är Cherry Cheer. Den här luktar så gott av
körsbär. Ja, den här har som en liten blårosa tint och kommer antagligen få dina läppar att se, eller läppar, dina tänder att se så blåa ut. Det är ganska små läppoljor, det är 2,4 ml, kommer inte hålla det jättelänge. Men de är också extremt billiga, vi snackar typ 30 spänn. Och färgerna är väldigt mjuka och fina. Jag tror att det snarare handlar om du vill ha en varm eller kall. Och då skulle jag ju kalla då de här två lite varmare. Och alla andra lite kallare. Very pretty. Och där har ni alltså dagens Tessa smink under 100 spänn. Alltså väldigt, väldigt roligt. Jag skulle säga att det enda som är genuint dåligt är de här eyepatcherna ifrån Pure and Care. Alltså det ser brutalt ut. Jag vet inte hur mycket det syns på video, men det ser brutalt ut i verkligheten. Resten tycker jag är mer eller mindre en fullpoängare. Jag har inga klagomål. Penslarna är från Lyko, så jag är fram emot att dyka in med ännu mer. Men de känns och ser fantastiska ut. Allt annat också typ. Jag vet inte, är det någonting som får någon liksom boom, så är det kanske bronsen. Är ju fin, men jag tror att den kan bli fläckig väldigt, väldigt fort om man har lite otur. Jag tycker också att pudret är väldigt, väldigt matt. Med det sagt så är det säkerligen tanken. Det är ju bara det att jag föredrar någonting mer lite lystrigt. Jag länkar alla produkter jag pratat om givetvis under videon. Jag kan säga det att produkter från Essence och sådär som är så här billiga, de går i regel så. Så är ni sugna, så vänta inte. Tack för att ni kikade på dagens video. Lämna jättegärna en kommentar, en liten tumme upp. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Mwah!